meande. Välkomna tillbaka till episode 2 av vår Until Dawn playthrough. Om ni inte har sett ettan finns den där nere. Medan ni är där kan ni gilla, kommentera, subscribe och dela den här videon med alla som ni känner. Enjoy. Yeah. Yeah. JK, brav JK. Do you hear that? You hear this? Poor Ingoy I'm bloody playing with. Oh, it's stormar. Yeah. Jävla. Wow. Dock jävel. Och en kackelacka. Okej. Vänta. Får jag hoppa in här? Nej. Det här, det spelet, alltså det ser ju wonderful ut. Kolla grafiken på den där jävla platsen till exempel. Den här är fett kladdig. Den är fett kladdig. Nej men alltså det här, det är bara grepp på kontrollen. Ja, alla är så. Jag vet vart de är. Det är det. They go. Not officially, no. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. He has an interesting history with the Washington family. He warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers. You know, there is still the old sanatorium on the mountain. My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far. Something about that mountain. Nu lär mig snacka om den där snubben i... Du går säkert fram med hjälpkassan. Va? Du går säkert fram med hjälpkassan. Well, so, dude. All right. Close up, well, oh. Hello, sexy. Friends and fans. It's close up. Awesome to have you guys all back this year. First off, I gotta say, I'm super excited to welcome all my friends back to the annual Blackwood Winter Getaway. Oh, what are you talking about? Let me just let you know, let's take a moment to address the elephant in the room for a second. I know you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year. Jag gillar inte. I just want you all to know, it means so much to me that we're doing this, and that I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together, and I'm thinking of them. I really want to spend some quality time with each and every one of you, and share some moments that we'll never forget for the sake of my sisters, and... Just det, båda dog nu. Okay. Ja, de ramlade ner för nebelklippan. Båda dog. Jag försökte ju offra henne, men... Kärringen skulle dra ner mig mer. Ja, men... Du kunde ju släppt henne. Ja, men det var ju det jag försökte göra. Ja, men du släppte ju själv. Nej, men alltså... Jag valde släppa henne, men kärringen drog ner mig ändå. Ja, ah, gjorde han. Mm. Perfekt synkade. Bra musik i alla fall. Blackwood Paints. Blackwood Pines, boys. Pines. Would you roof, mate? Roof, laddie. Come on, then. Yeah, bruv. It's a bloody nice roof right there. Vänskap. 10 timmar till I ringgrinningen. Oh, 10 hours until dawn. Oh. Already? What the fuck? Sorry, pines. Blackwood pines. Ja, pines är med E.
Eller? Nej, pain som är AI. Jag sa ju det. Okej, Sam. Feeling... Inte samma, även tydlig flitig. Okej. Okay. Okay. Hello? Hej. Someone there? Ja, man kan, jag tittar ju på det i alla fall. Fattar du väl? Oh, det är jag. Det är jag, valla, valla. Jo, it's moving. Ey, varför kollar han stidat? Fågel. Fan, kärring, du har ju jacka på dig. It's rock mode. Till fågel. Kråkgäng. Har du höger pengar för att se dem? Okej. Okay. Så du får i stort sett samma tutorial som jag fick? Ja. Aha. The gates busted, climb over. Aha. Tydligen behöver du plocka upp det för att kunna se var det står. Så såg inte var det stod. Hon stod så här i 20 sekunder innan. Nej, hon behöver plocka upp det först. Snabb. Ta snabb. Snabb. Han är ingen pussy. Nu blir det så här quick time event. Ja. Du är på det! Hoppa! Jag tar ju fan fel. Oh jävla! Holy shit! Men alltså, jag tar den här, men jag måste ta den där. Gjorde jag också. Nu hon bara ramlar. Nu hon ramlar! Facepalm. Vilken creepy snubbe. Landa face first på en jävla sten. Bam, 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 bam. We are in a creepy forest at night. Not very fucking... Oh, what? Aw, cute little rabbit, eh? Den här stila ikonen visar oss... Oh, du ska inte röra dig, du ska inte röra dig. Oh! Yeah, bro! Cutie. Jag vet inte hur det kommer funka med PS3. Eller PS3 står där nu. Men nej. Glappa. Om du håller någon för bordet så kommer den inte funka lika bra. Nej, men den funkade. Hur gick man snabbare? Ellet. What's this? Inte bär den största skenade direkt. What's this? The genius people and butterfly prophecies. Jaha, det är den där. Stanna som går där borde jag bara... Jag kan inte läsa. Vänta, så jag inte vänta. Jag vill bara se vad det blir. Förlust, bruna fjällare, förhållsprotekodier. Gå ner. Vägledning, gula fjällare. Jag vill hjälp. Vita. Drömmar och ja. Okej. Min kolla. Aha. Handledning. Ja, när du forskar kan du hitta totemet och plocka upp den vännen. Okej, hur plockar jag upp den? Är det två? Och så flippar du den med högerspaken. Om det där söjer mig jättemycket. Kommer inte precis vad som kommer hända. En fågel och en creepy snubbe i ett hörn. Wow. Ja, oh, nu har jag en till. Titta. Oj, what the fuck händer? Wow. Wow, what the fuck? What the fuck? Vad händer? Kan vara psykopater. Men kalla, jag kan visa. Vänta. Aha. Händelser från denna från det förflutna. Nej, för fan. Från ja, jag kan undersöka den, då kan jag se vad den gör, okej. Okay. Jag kan undersöka den, då kan jag se vad den var. Mm-hmm. Men händelser från det förflutna. Så, aha. Som bara något creepy skit. Ja, så vi får fler händelser från det förflutna ju fler totems vittar. Ja, jag tror det. Så måste det vara. So we gotta find them all. Vad är det här? Totemon! Ser du jävla cinematics eller? Jävlar! Det är fan rätt coolt. The past is beyond our control. Damn. Okay. Ja, vänta. Där är en karta ju. Large. Dit ska vi. Där är vi.
Aha. Det säger mig jättemycket. Jaja. Vet jag precis. Jaja. Fett creepy att vara här på natten. Kolla en väska. What are this? Vad gör du? Not in the bag, are you? Jo. Hoppsan, vad är det här? Skicka nudes. Bam, bam. Snok. Nej, nej, jag tror fan han kommer hitta dig. Oj, oj. Nej, jag såg inte när du... Fjällsväkt visas när dina handlingar har påverkat spelets handling. Jag tror du gjorde rätt grej. Oh. Ja. Han hade sett det annars. Det hade varit roligare att snoka. Det är säkert bara en massa nudes. Det vill vi inte ha ändå. Men så jag såg inte att det var en till grej där uppe, så jag bara, vad fan ska jag göra? Så drog jag upp det. Det är nog de du inte gör i framtiden. As a general tip. Blow your mind. Get your dumb ass blown. Ledtråd hittad efterlyst. Vem fan sätter upp en sån där affisch mitt ute i ingenstans? Vänta, vad står det? Meldrum Victor, height 6'2". Ja men det står ju där bredvid efterlyst, det är alltså lite mord. Mm. Mordbrand av första graden samt upp. Det blev dödshot. Ja men det är den jäveln som inte vill att de ska bygga där. Ja. Har du informerat om denna farliga brottslingen kan vi kanske bli sen beläggade? Okej, fan vad intressant. Interesting. Men fan skulle sätta upp en sån affisch mitt ute i ingenstans? Ja, någon som inte har något annat bättre för sig. Så du alltså? Ja. Produktiv. Ja, ska bara se vad jag kan kontrollera det här va. How do I do? Do I do? Hur skjuter jag? Ja. Yeah! Då tidspress så... Lätt! Ganska säker på att vi kommer mindre tid på oss i framtiden. Ja. I'm a badass, yeah! I'm a badass, yeah! Yeah! Shit, that is. Yeah! Mm-hmm! Merka! Oh. Oh! Oh no. Murder the squirrel. Should I kill it? Vilken jävla dum ekor. She's probably gonna get mad at me, but you know. Ah! Oh! Vänta, det kanske var en bra sak. Bullseye. You're done. Fucked it up. Chris, that is so effed up. Middag. That poor little cat was alive about 10 seconds ago. Oh, inte längre, det kan jag lova. Du såg den där grejen där uppe. Det var att den där enda... Oh, what the fuck, en kråka. Nu måste jag skjuta den. Skjuta den. Jag drar som att du aldrig skulle gå med i armén. Jag krakar! Yeah, don't do that! Men det där effekterade ju storylinen. Ja. Mm. Och nu är jag fan Chris ju. Frå! Nej, jag bara explorar. Jag bara explorar. Vad är här borta? Hallå, vad är här borta? What's this, huh? Yeah. Hon är på andra sidan huset och vi snackar. Ja. Nej. Kör ingen för efter mig. Okej. Okay. Då förstår jag. Ja, okej. Okay. Spelet. Oj, valla. Vi måste vara i. Fortfarande bara två tittar. Ja, det är Andreas och Oliver. Ja, jag vet. Nu börjar bli deprimerad. Bam, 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 bam. Josh wanted us to keep people out. He said that? What people?
Så tydligen snutarna som rider upp hit mitt ute ingenstans och sätter upp. Och han har nyckeln va? Ja, men han som låste. Men han var han som låste. Josh ville att han skulle låsa. Åh, oh, jag undrar hur det effekterade att jag dödade den där squirrelen. Mm, det ska fan bli intressant att reda på. Mm. Exploring the abandoned thing, yeah. Varför kan jag inte gå dit? Du ska inte på TV då, tror jag. Jo, men jag tänkte med. Eller så ska du bara, jag vet, buttfucka lite grann där. Men som spelar ut över. Blackwood Pines Stängsligt. Hotel and Sanatorium. For ett hotell och ett jävla psyksjukhus på samma ställe. För ett frisk kropp och ett frisk sinne. Åh, så det var typ ett... Det var typ ett så här... Ett psyksjukhus. Psyksjukhus. Borde jag kanske sätta fast när det låter? Det var så. Va? Ja. Åh, det... Åh! Fy fan, vad creepy. Det där var en kamera in i... på ett badkar. Mm. Man, that's fucked up. Vad är musiken, fuckar? Hello, vad är det här för liten grej? Det vet jag inte. Aha. Då ska jag göra någonting här. Aha. Nej, jag tror att den där kartan... Däremot. Nej. Vill du kolla på den igen? Jag har gått in med. Svär, det kommer hända någonting. Alltså, det... Någonting händer. Okej. Okay. Jag tror att den här kartan kom. Det var det vi hörde. Nej. Fett kul ändå att gå, att åka på sån här trip. Upp till snön i skogen. Blir mördad av en eldkastbärande psykopat. Skitkul. Men jag vill inte åka med dig. Tjej, Basile. Tack. Ah. Ja, han fick jävla skor. Vad där? De åkte i vagnen, vi åkte i Grön och Bettad skolbanan. Mm. Until dawn with TvT and TvT. But I'm OG though. Jag är... Men det mälker. Ja, men jag är the main TvT just nu. Nej, det är fan inte. Det är visst. Det vet vi, det vet vi. Nej, det vet vi inte alls. Vi vet faktiskt motsatsen. För att min kanal heter faktiskt TvT Monkey. Okej. Så I'm the OG. Vad är din poäng? Yeah. No, and I don't care. Josh sat in the back of the room, I sat in front. We didn't even know each other existed. But the kid sitting next to Josh started strap-tapping the train bra in the middle of one of them. So the teacher made him move to the front. I was sitting. Okay, so I got moved to the back. And next to Josh, that's how we met. Oh, what a coincidence! Wow. That's amazing. Butterfly effect. That has a... I'm not made that. Science, bitch! Oh, they can see my hair. Yeah. Yeah. You touch my hair, right? Jag kollar aldrig in i kameran. Jag kollar på previewen. Åh, oh, jag med. Yes. Yes. Oh, det är hon man inte gillar. Det där. Jag tror inte vi gillar henne heller. Mikes nya flickvän. Dilly är full självsäker, respektlös. Ja, oh, respektlös. Och så får man andra skjutsdröv, så jag får mig inte bredvid. Ja! Ja, nu spelar jag som Jess. Kan inte jag bara hoppa av en bro eller något? Bam, bam, bam. Oh, what the fuck! Oh! Fuck you! Mitt hjärta! Chris! You know who you are. Chris, jump off a bridge! Yes, you know who you are. Jump off a bridge! Jag peakade det där kinda till Chris. Som jag spelar med online. Nå, du har fått börja nu.
Yeah, sick. Fast det han gjorde på videon var ganska sick, så. Ja, jag blev ju rädd. Nej, men alltså som du visade. Visade en jävla gameplay. Chris. Sick. Mm. Seems that someone has a little crush on our good friend and dear class president Michael. Nej, nej, nej! Åh! Oh. Åh! Oh. Tog jag stängde av någonting, jag kom åt bordet. Jag är tillbaka här. Förklara. De kommer ju få reda på den då. Mike and M split. We're together. We're together, yeah! Not really. Pretty clear cut actually. M's out, I'm in. Wrecked. Tyr, bästa valet. Jag tror inte det påverkar någonting. Statusuppgradering. Det påverkar ingenting för det kommer inga fjärilar så. Nej. Men ändå. No. Damn. Holy cow. Sometimes I forget to just stop and take it all in. Seriously, couldn't they have built the lodge like right just, where the car ends? Emily. Henne hatar vi också. Just det, Mike's ex. Texten ser skitkonstig ut när den är... Den ser ut som en jävla kinesiska tecken. Påhittig, övertygande, intelligent. Och bitchig. Okej. Okay. Då vet vi. Matt. Amelies nya pojkvän. Ambitiös, aktiv, motiverad. Pratar väldigt sensuellt in i micken. Nej, vad jag ska säga. And where's the bellboy when you need one? Yeah, where's the bellboy? Jag är inte din jävla packåsna, kärring. Kolla yes. på mig, har yes, inte. You are, actually. Jag might be biff, men... fan, du har väl också muskler? Det är faktiskt sexistiskt att antyda tjejer och muskler. Sorry. Sorry. Sorry, Emily. Hey, fuck you, bitch. Fuck you, bitch. I'm going home. Han ser så jävla glad ut när han vänder. Han bara, yeah. Yeah. I'm all for this. Fan, we stood up to that bitch. Oh! Nej, oh! Fuck det här spelet! Var det han som gömde sig i skogen? Mike. Var det han som gömde sig i skogen? Jag vet inte, kanske de glodde på oss. Jag blev idiot. Nej, fy fan. Jag fäktades med mina armar. Yeah, you really, really got this, didn't you? Me and you little fuck. No need for violence. Fan gör det? Han står ju så. Han stod så. Fan vad ful hon är. Yeah, M. Hoppa in lite. Så jävla mänsig. Du får ljus också. Vänta, välkomna. Välkomna. Hota. Nej, jag tänker hota honom. Nej! Gör inte. Han är schysst och Mike är schysst. Men din flickvän är ju bitch. Ja. Välkomna. Michael. I'm just gonna lay it out, otherwise this whole weekend's gonna suck ass for everyone. This is super awkward, and we all know it. Let's just acknowledge it now. Alltså, det där är awkward. Emily. Det där är Emilys ex. Aha. Och det där är Emilys pojkvän. So we're good? All good. You guys gonna make out now? Oh, har två killar vill att ligga med henne. Ja, men kolla. De är tillsammans, de är exer. Jag vet. Vilket betyder att två killar har velat ligga med henne. Se, vad är det för fel? Ja, men, nej, men de använder henne bara. Det är liksom logiskt, man. Jag tror det är hon som använder dem. Med tanke på att hon inte bär någonting. Yeah, all the bags. Why? Yeah, why? Oh. Oh. Okay. Yeah, sure you do. Sure you do. Måste gå och pissa. Måste du? Hon måste. Men där, håll med. Envis. Jag tänker, yeah. Bitch, don't fuck with me. I really don't think you should head back down the trail by yourself. Just det, kärring, Ora. It's cold out and it's getting dark. You're gonna protect me from it being dark. Yeah. Now. I'll just leave your stuff bitch. And come with you.
You're too paranoid. I was gonna steal it. Matt, are you kidding me? Get you can't leave fucked. Me alone for 5 minutes? You really think that little of me? Why? Why can't you just listen to me? Why are you... Du låg med grannen, Emily. Du låg med grannen. Såklart jag inte kan lita på dig. Vadå grannen? Du knullar så en Erik. Grannen? Okej. Vad får hon som hon vill? Thank you. Kan man inte envisas igen, eller? Vad fortsätter envisas båda två? Bitch, listen up. I'm coming with you. Bitch, you better listen. Det känns som att jag What är... the fuck you running? Det känns som att jag är allt ljus. Jo, men det är för att du sitter närmast skärmen. Ja, det, är, alltså, det finns ingenting... Alltså, du skulle ha inte satt upp en... Ashley. Oh, she's cute, I think. Oh, she loves Chris. Vem fan är Chris? Oh, är för älskade Chris. That's good Chris? To know. Chris är han som... Just det, var ju han som sköt ekorren. Ja. En jävla rövhål. Ja. Fan, skulle göra något sånt. Men käften. Rätt fram nyfiken och akademisk. Kommer aldrig komma ihåg det. Om du vill så kan du sätta upp en, liksom, du kan sätta upp en lampa där. Vad fan det är. Då kommer du se sin... Passa nej, men alltså, nej men du kan... Du kan... Passa min här. Kolla. Oh nej, fy fan, du kommer ju... Det här kommer ju bli värsta jävla jumpscare någon gång. Hallå, den fittar inte. Vänta, tyst. Va? Den fittar. Ey. Hon sa att hon skulle gå. Då gick hon ju till Mike igen. Ja. Ja. Vänta, du kan ära... Oh! Jag sa det! Jag sa det! Jag fucking sa det! Kan jag gå in på något? Alltså vad fan! Det är så små jumpscares! Hela jävla tid! Och den läskigaste delen har inte ens börjat än! Nej, jag vet! Det är uppmanande. Ska vi ta en titt? Jag vet inte. Det här känns som att det kommer påverka det. Nej, vi låter honom titta. Okej. Vi ska vara sanningsfulla. Fan, det påverkade. Ja, jag vet. Nu är jag skraj. Okej, har jag bra ljus nu? What's my lighting? Hon typ, inte cheera på honom, men hon gick ju till exet. Ja, men vad fan, det där var hans... Ja, var jag sa ju det. Jag inte. Jag var fullt upp... Nej, men jag har den uppe bara för en ljus. Men gör så här. Men... Det lyser ju fan till. Och nu blir jag inte bländad alls, nej. Kan du göra så här? Så. Blir du fortfarande bländad? Ja. Nej, fan det där. Där är en gång work. Där är en läs bok eller ta telefon. Hon är sån som borde ta. Hon är sån som tar telefon. Ja. Hon har fan, hon vet inte vad en bok är. Nej. Oh! Alltså den här jävla, det här jävla spelet. Fan, Mike är ju skär nu. Ja. Är du wrong? Nej. Snabbboll. Jävla smile då. Fuck him up! Aja! Det där var andra delen av våran till dom playthrough. Om ni tyckte om den så kan ni likea, subscriba och sharea. Och gärna lämna en kommentar om vad ni tyckte var bäst från den här episoden. Och kom gärna tillbaka imorgon för att se den tredje delen av denna playthrough. Bye.